Lite småkallt. Och nyss var det förkyld. Men så vackert. Och nu ut med Åke. Hur känns kondition nu när man har legat sjuk en vecka? Men. Det är så jävla skönt att vara ute. -8 kanske jag sa att det var. Åke stod iväg nu och söker. Mycket rådspår och har. Men har den äldre spår. Men det blir väl att han plockar rådjur tänker han på dagarna. Passa på att kika lite grann uppe i topparna om man ser några tjäder när man går.